was that shadow holding me hostage? I've been here for days. Så här är det nu. Nu har jag kommit hem plötsligt från mitt jobb. Så jag har jobbat idag för ni är som inte så där. Varför blir du rädd för? Så. Jag har jobbat idag och idag är det fredag så jag har helg nu, vilket är svingött. Och jag har en fågel som har damp. Jag har sagt att det här är en kakariki. Han är... Jag vet inte, han är... Kan jag säga att det finns så lite att veta om kakariki. Så jag är typ väldigt ovanliga som jag fattat som. För jag får typ ingen information någonstans. Och han har börjat skrika väldigt mycket nu och börjat bitas. Och nu har jag kollat runt på alla Facebook-sidor och frågat varenda människa vad det kan innebära. Och när jag väl räknar ut så innebär det att... Han är i tonåren, om man får säga så. Eller han är liksom könsmogen just nu och börjar komma i sin tonårsfasoner. Och då så vill han bara skrika på allt och vara aggressiv. Och då så ska man tydligen ge dem en time-out eller någonting. Typ lägga in dem i bur och bara, här får du inte, om du skriker så får du sitta här typ. Men jag gillar inte det. Jag vill att du ska vara ute. Jag har fan varit på XXL nu där Andreas jobbar och köpt ett par skor. Dock ska Andreas köpa dem till mig när han åker hem sen för att jag hade glömt min bilen. Så. Nu, ja, hej hej. Frågan om man ska köpa en tjej till honom som får pippa lite. Är det du vill? Vill du pippa lite? Hur ska jag göra en fågel till honom som får pippa på honom? Till och med har en fågel. Han bajsar fan överallt. Går inte ens att fokusera. Plus så kollar jag på mina lampor som han har suttit på. Bajs! Hej! Nu har jag typ precis, nej inte precis, jag vaknade för en timme sen tror jag. Klockan är faktiskt 8 på kvällen. Nej, du vaknade för 2 timmar sen. Ja, jag sov ungefär 45 minuter och sånt där. Det var så jävla fint var det. Och nu så är vi hemma, jag och Andreas väntar på att en kompis med. Jag ska komma hit. Jag och Andreas ska gå och köpa mat. Vi vet dock inte vad det ska vara än. Andreas pratar telefon hela tiden så jag vet inte vad vi kommer äta. Och kolla här. Här är mina nya skor som jag köpte. Visst är de snygga? Jag älskar dem faktiskt. Vet inte om ni såg, men Theo när han sover så lägger han typ huvudet bakåt. Så han ser ut som en liten boll som man ser liksom inte huvudet. Det är lite kul faktiskt. Nu sitter vi här framför tvn. Vår kompis har varit här, vi har ätit lite och klockan är 9:50. Och vi har inte gjort så mycket idag. Imorgon så ska jag träffa Mickan som var här idag och så ska vi till torget. Och köpa lite blommor. Sen så är jag lite shoppingsugen så jag ska försöka gå till stan tror jag mig också. Shoppa lite. Och han ska jobba. Ja. Ja, det är tråkigt. Mm, det är tråkigt. Så vi ses imorgon helt enkelt. Tumma upp den här videon, även om den inte var så bra kanske. Men tumma upp den ändå för att ni är snälla. Thumbs up! See you tomorrow! Hejdå!